in Taiwan. Det här är en sån som Bettan aldrig skulle köpa själv. Hon skulle aldrig köpa den själv. Och du vet det här är unikt hantverk, det är mästerverk från... Jag tror att den taiwanesiska kejsaren har haft den själv hemma på slottet, säger jag. Tror du det? Ja. Kan tänka dig Bettans mina om syn på den här. Kan tänka dig kejsarens mina för att den är borta. Nej, tror jag. Jo, men om du är så sugen på in, varför ger du inte den på en gång till Bettan? Det är för att hon ger ut till mina sägs idag! Ja, men du. Imorgon kan det vara för sent för kejsaren skickar sina mördarspioner kanske, vet du. För att leta efter den där. Du har rätt. Här är inte tid att vänta på någonting. Bettan! Kom du ut, jag har en liten överraskning till dig. Kom in! Hej! Nej, men hej Salina! Hej, god jul på er allihopa! Ja, god jul. Jag kom bara förbi för att lämna en liten klapp innan vi åker till julmarknaden nere i Sjöbo. Nej, men Salina, inte ska du ge mig paket! Men det är så lite, nappas inte något alls. Jag har något till dig med! Ja, det kan vara! God jul, Salina! Oh, tack så mycket! Verkar som nästan alla får sina presenter dagen innan i år. Jo, det var så, men jag ska inte ämna dem nu på en gång. Ja, det gör vi! Vi ska se vad det här. Åh, vad spännande! Aha. Den här. Laga mat i mikrovågsugn. Ja. Nu får du köpa en mikro till nästa jul. Ja, det kan vi kanske. Men... Åh, vad fin! Titta, Rolf! Åh, men det var en enkel sak gjord med våra tändstickor. Nej, men den är jättefin. Men du vet, du här inne, där kan du hålla dina hårnålar. Jo! Och här har man tampongerna. ¿Cómo te atreves a decir una cosa así? ¡Dios te libre! ¡Jesús! Och faktiskt, jag köpte såna till alla mina vänner. Det nere, du vet, på den lilla presentbude vid Linnegottan. Det där alltid kostar en tia. Men nu har jag bråttom. Och god jul till er allihopa och ha det så bra. Ja. Tillsamma. Hej då, Salina. Hej. Hon är väl för godarna, Salina. Nu sitter du ju skiten, Rolf. Hur ska du kunna förklara det här nu för mördarspionen när en massa piratkopier i omlopp här? Va? Jesus! Alla pa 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 Men sluta, sa jag! Ja, men ni ska ju ha en fröjdefull jul här nu. Visst, och var ska jag ta min fröjd ifrån? Mm. Medan när grannen går och köper en likadan present som jag köpt till Bettan. För 10 kronor är en sketaffär. Och jag har gett 15 spänn. Ja, men din var ju äkta, den har ju stått i kejsarens palats. Jag har inte gjort. Fattar väl att jag blir lurad, ni säger. Va? Oh boy, det var det värsta jag var med om, tror jag. Men, du fattar inte hur allvarligt det här är, Nisse. Jag har inte råd att köpa en ny present till Bettan. Jag hade en massa pengar förut och så sänkte de då i fotaffären. Sänkte priset på den där kameran med 100 kronor. Jag som inte ens ville haft en kamera. Men varför köpte du kameran? Därför jag sparade ju 100 spänn. Ja, men köp julklappar för de 100 spännen då. Så varför ska det alltid hända mig att jag köper massa grejer som man inte vill ha? Nej, men nu kan du ju ta fina julbilder med kameran. Jag kan ju inte göra det heller. Varför inte då? Jag hade inte pengar så jag räckte till en blixt en gång. Ja, men var det ingen inbyggd blixt i kameran då? Du tror att jag sysslar med pocketkameror eller så? Dumt. Bara pensionärer och såna här krymplingar som håller på med sånt. Kom in! Jaha, där är en. Vad gör du här, kärring? Vi hade tänkt oss en fridfull jul i år. Snattra din trams. Jag tänker inte stanna här en sekund längre än nödvändigt. Jag ska fira jul med Margareta. Ja, men vad gör du här då? Jag kommer ju bara för att önska min dotter en god jul och överräcka lite present och går julklappar och går för sig. Lisa, vet du det? Det är vanliga presentkortet på 100 lappar. Hon har en oerhörd fantasi. Du, nu är det så här att Bettan är inte hemma. Hon är borta så det är lika bra du försvinner. Goodbye och lite god jul och stick. Ja, då får de klara sig själv utan. Presentkort, ja. Presentkort! Nej, vänta nu! Hallå, stopp! Du! Nej! Ursäkta, kom in! Stig in! Stig in, kära presentkort! Vad heter du, svärmor? Du,
Tänk på det, ska vi inte ta och gräva ner yxorna åtminstone tillfälligt? Jag menar, det är ju jul och Jesus och allt det här, va? Det enda jag skulle kunna tänka mig att gräva ner i dig, om jag hittar en grop som är stor nog. Lite fika kanske. Sätt på fika då. Du, ditt plask kan jag klara mig utan. Glögg, lite glögg. Starkvinsglögg. Självklart, serveras bara starkvinsglögg i det här huset. Sätt på glöggen. Ja, visst. Ja, ja. Så fall en liten kopp då. Ja, det här är min svärmor, Nisse. Får jag presentera henne? Det är den bästa svärmor jag någonsin har haft. Ja. Och så skulle du lämna en liten julklapp, ja. Ja, men inte till dig. Hur tror du det? Nej, det trodde jag inte. Det är inte mig. Jag tänker på din stackars Bettan. Jag tänker på... Stackars Bettan? Hon är inte sjuk? Nej, men hon kommer att bli väldigt, väldigt dålig imorgon. Va? Ja, men du vet hur känslig hon är. Jag vet, hon kräver ju att julklappar, de ska öppnas på julafton. Någon annan dag. Nej! Alltså hon kommer att gråta sig till döds när hon får reda på att du har varit här med hennes julklapp och sen bara gått härifrån och tagit julklappen med dig igen. Åh, säger du verkligen det? Ja, så det är väl lika bra att jag tar den. Alltså till Bettan. Nej, du. Den gubben gick inte, du. Gubbe? Vadå för gubbe? Ska det vara på det viset så bara försvinn? Det är så snåljåp du är. Jag går inte härifrån förrän jag har fått min glögg. Jag rör mig inte en millimeter ur fläcken. Körtkärring. Okej, ta en liten glas då, men svep den snabbt så jag får ringa färdtjänsten sen. Glögg ska njutas med andakt. Psst. Nej. Nu var det mycket smulor på bordet. Skaka duken då. Det är väl ingenting med den här familjen. Elisabeth är inte hemma. Det ser ut hur som haver här på det här stället. Jag säger det. Sådär. Där kom en liten. Ja då. Varsågoda. Varsågoda. Tackar. Ja. Ja. Den satt där den skulle. Ja, ska ni inte ha? Nej, tack vi. Så röver det. Det är det. Skål då. Ja, skål. Jul, jul på er. Jul, jul. Ja, att du kunde vara en så snäll svärson ändå, Rolf, va? Och jag har gått och varit så dum och sagt så mycket elaka saker. Ja. Vi skulle kunna ha det så här trevligt. Ja, jag menar det. Vi har det oerhört trevligt, väldigt trevligt. Jag har inte haft så trevligt på länge. Och så kommer mina tankar på din lilla dotter, Elisabeth. Ja. Hela julen fördärvad. Ja, stackars Elisabeth. Ja, stackars. Tar du denna? Skåla för din dotter Elisabeth. Och nu kommer du få sitta utan att öppna sina julklappar på julen. Ja, lilla Elisabeth. Ja, lilla. Ja. Ni, får jag väl kila till Margareta? Nej, det är inte nu. Nej, vi har mycket glögg kvar. Ja, det är det. Ja. Här är en liten sån. Ja. Jul, jul. Mamma, jag tycker hon kan få det på julafton. Det är hon väl ändå värd. Jag tar det. Har ni lite mer? Ja. Nej, nu räcker det precis. Det är... Men Margareta undrar var du är. Så. Men, så. Se till att få ut henne nu, Nisse. Så. Men få ut henne nu. Stopp, här är vi på det här. Sådär, akta så, tröskeln där. Följ ljuset. Så, akta trappa. Så. Skit i det.